Niin, nyt ollaan Öhmans Kök-nimisessä lounas- ja ruokapaikassa. Haastattelen paikanomistajaa Jonny Öhmania. Jonny, hur länge du har haft den här plats, Öhmans Kök? Jag har varit här i 8 år. Har jag varit här. Före det så hade jag restaurang uppe på Centrum. Fast nu ligger vi precis vid Bern Arena, vid den stora idrottsanläggningen. Så har du många kunder som är sportslagor eller olika team? Ja, det är lite varierat. Speciellt nu när det är turnering och sånt där, då är det lite lag som kommer och sådär. Och sen så är det folk då som kommer från arenorna före matcherna också och äter och innan här. No, hur känns det vara våra officiella matsponsor eller matleverantör? Leverantör, ja, det känns jättebra. Det här är ju tredje eller fjärde året som ni är här, tror jag. Tredje är det, ja, precis. Nej, det är jättetrevligt tycker jag, absolut. Det är det. Och killarna kan behave yourself? Ja, absolut. De är väldigt väluppfostrade, ja, och skötsamma. Tack så mycket. Tack.